vloggen. Jag vet att ni har saknat mig, men nu är jag här igen. Lika pigg och fräsch som vanligt. Mitt nya läppglans, superbra. Jag klarar mig inte en dag utan det. Och så tänkte jag berätta lite om min klädsel. Jag klär mig lite annorlunda än ni vanliga svenskar gör. Tröjan i alla fall från Polan och Piret. Den ser ut att vara rosa med lite vitt och rött i, men den är snorgrön och svart. Det är så dåligt ljus på den här kameran så det ser så annorlunda ut. Och så måste jag bara säga en sån störande sak. Som till exempel idag när jag var stod i kö till en affär, Polan och Piret. Min favoritaffär, de tror nästan att jag är stamkund där. Men så stod det några fjortisar där framför. Och jag bara, men hallå, varför kollar ni på mig? Vet ni inte vem jag är eller? Och de fortsätter kolla. Och jag var så arg. Så jag bara gick därifrån liksom. Och det är så himla störande. Och alltså, ni är bara så avundsjuk för att inte ni har samma klass som jag har. Ni liksom går och köper kläder på Gina Tricot och sånting. Alltså det är så ute. Det är liksom last year. Och jag vet att ni hatar att ni älskar mig, men alla kan inte vara som jag. Puss, puss.